Bling har startats med stöd av Rotary i Kista för att motivera lokalbefolkningen till eget företagande, där de får stöd, nätverk, finansiering och utbildning. Affärsmodellen är enkel. Vi tar inte betalt förrän du har lyckats. Bling-företagen ska sedan ge tillbaka till samhället, där man hjälper andra med att starta eget företag. Målet är att vår modell ska senare dupliceras, anpassas och spridas till andra områden i Sverige. På 3 år har vi startat 8 företag med 34 heltidsanställda. Allting började med det jag hade efter en resa i USA om att göra den bästa cheesecake när jag kom hem. När jag började lägga upp det på sociala medier så började privatpersoner skriva till mig och beställa från mig. Det blev för mycket beställningar och det var då jag tog kontakt med Bling. Och nu tillsammans med dem så har allting gått jättefort och bra och nu är målet att ta över Europa. Jag och min partner Nova kom på idén för Canvasome för snart 2 år sedan. Vi fick en galen tanke om att bygga ett stort socialt nätverk som skulle rikta sig in mot aspirerande artister av olika slag. Tack vare Blings ambition att hjälpa unga entreprenörer med sina idéer lyckades vi gå från en oslipad idé till en färdig produkt. På drygt 1 år har vi bildat bolaget, fått investering av Almi Invest samt knutit partnerskap med bolaget Next från New York. Under oktober månad åker vi till USA för att presentera vår idé för en rad högt uppsatta artister och personer inom musikindustrin. Sedan 2014 har jag velat starta min egen verksamhet, men jag visste inte hur man börjar eller hur man ens driver det. Jag kom i kontakt med Bling genom att de behövde en fotograf till Cheesecake Palace. Jag blev inspirerad av deras driv till deras case och det var ett givet val att gå till Bling. Under dessa nu 2 år med Bling så har det gått väldigt snabbt för mig. Jag fotograferar stora hiphopartister i Sverige, fotograferar mode, stora kändisar. Jag reser mycket inom jobbet och får upptäcka en massa. Men jag är inte klar än. Det som är grejen med Bling och Refo, men också Rotary tillsammans, det är att vi tror på samprojekt. Att skapa nya saker med hjälp av de möjligheterna som redan finns och sen använda dem på lite olika sätt. Vi vet också att utbildning är nyckeln till förändring och därför är det viktigt att man lär av varandra. Att dela med sig av sin kunskap men också ta emot ny kunskap, det är det som kommer att göra skillnad framgent. Bling hjälper ju människor med egen kraft att ta sig in i samhällsgemenskapen. Och det görs med entreprenörskap och lokala förebilder, vilket ligger väldigt nära Rotarys kärna. Grundarna Bling är också själva lokala förebilder som redan har hjälpt många 100 nyanlända och långtidsarbetslösa till produktiva jobb. Vi i Rotary Stockholm Kista är stolta att få bidra till detta viktiga arbete och det gör vi bland annat med hjälp av vårt yrkesnätverk.